Jeg tror sannsynligheten for en større, en stor bindende avtale, den tror jeg liten. Men det betyr ikke at det veldig pessimistisk. Vi har flere muligheter. Hvis det politisk vilje, så kan industrilandene bli enige om en andre periode for Kyoto-protokollen. Og så det en del av de temaene som man har forhandlet om, som klar til å kunne kjøre som beslutninger, decisions. Det ikke legalt bindende. Og Nordens bidrag? Ja, Norden jo den interessante stillingen at vi tilhører to forhandlingsblokker, EU og den såkalte paraplygruppen, Umbrella Group, som betyr at vi ikke står sammen, som vi har gjort for lenge siden i forhandlingene, som en tett blokk, men vi kan bidra på mange ulike måter. Nordisk minister har jo blant annet en finansiering, en COP15-gruppe, som det heter, som på ulike måter kan bidra inn i forhandlingene, utredninger, innspill, møter og så videre. Dessuten så kan de nordiske landene bidra ved å skaffe penger til u-landene. Det vil bli et viktig kriterium for suksess i Mexico. Det at vi kan holde de løftene som blir gitt i København. Der kan Norden bidra. Så vil, jo de nordiske landene på ulike måter engasjert i teknologiutvikling og teknologianmeldelse og kan sette gode eksempler. Jakob Rutqvist, du analytiker på tankesmedien Fores. Tror du klimatet blir en valgfråga i Sverige i år? Jeg tror ikke det blir en valgfråga på samme sätt som det har varit en fråga i media og i, liksom, rundt köksbord og så der det seneste året. Jeg hoppas förstås det, men jeg tror at det liksom inte där, det finns inte den typen av konflikt som funkar för att lyfta upp i media och som funkar för att vinna röster på. Däremot så tror jag att självklart att det är en het politisk fråga, att det kommer att diskuteras mycket politiskt. Men kanske snarare då med enighet mellan blocken, vad Sverige ska ha för position i förhandlingarna, vad Sverige ska ha för position i EU. Och, ja, det kommer såklart att bli lite kärnkraft och lite sådana där marginella frågor, men inte så överdrivet intressant i min mening. Tror du politikerna faktiskt underskattar förändringsviljan hos väljarna? Ja, på sätt och vis tror jag det. Alltså, kopplat till det här med livsstilsförändringar och beteendeförändringar. Jag tror att ibland har vi fel, eller ofta har vi fel perspektiv på det där. Att det är någonting som alla ska göra aktivt och göra aktiva val och välja och hit och dit. Jag brukar använda en jämförelse med när vi avskaffar slaveriet. Alltså, vi vill inte bidra till slaveri, men vi kanske inte vill att alla i samhället hela tiden ska behöva gå och titta på produkterna. Är den här tillverkad av en slav eller inte? Utan vi bygger in det i systemet. Det är automatiskt. Och jag tror det är samma med klimat. Alltså, majoriteten vill inte förstöra klimatet, men de kanske inte har den tiden och möjligheten att engagera sig så himla mycket i det. De skulle föredra att vara automatiskt inbyggt. Och det tror jag det finns ett stort stöd för, som man kanske underskattar. Att man förväntar sig att folk ska gå ut och liksom slåss för sin sak. Och det är en minoritet som är beredd att göra det, och det är superbra. Men jag tror att det finns en majoritet som bara vill att det ska vara automatiskt. Nu har vi ju, som ni säger, pratat om klimat i flera år och pratat mycket om det i Norden, så det har varit lite tystare efter Köpenhamn. Kommer det att ha klimatet kommit för att bli i den svenska nordiska politiska debatten? Ja, på ett sätt kan man ju tänka sig att, om man vill se pessimistiskt på det här, så tror jag ju att även det här mötet i Mexiko nu kommer, det kommer ju vara i november då, och vi har val i Sverige i september, så att jag menar, det kommer ändå vara uppmärksammat i medierna, tror jag, att det viss del kommer det liksom ha lite påverkan på valet också, skulle jag kunna tänka mig. Men sen på längre sikt tror jag det handlar om att klimatfrågorna kommer vara en del av vår vardag, fast på ett mycket mer konkret sätt, att för att vi måste ta itu med att hitta ett sätt att formulera ekonomin på som kommer påverka oss, tror jag, personligen. Och därför så kommer de vara närvarande hela tiden. Tror du också klimatet är ett dagligt samtalstema i de kommande åren i Sverige och Norden? Jag tror att det är alldeles oundvikligt. Alltså, om man ser vad som ligger under det här, varför vi överhuvudtaget pratar om klimatet, varför vi jobbar inom FN-systemet med att få ett avtal, tillräckligt bra avtal på bordet. Ja, men det är ju för att vi står inför ett enormt systemskifte. Alltså, vi måste göra något åt naturresurseffektiviteten i ekonomin. Vi måste ställa om energisystemet, transportsystemet, sättet vi bor, sättet, alltså, det är såna enorma förändringar av samhällsorganisationen. Och jag tror att det kommer att bli ett bättre samhälle, men självklart kommer frågan att finnas kvar i och med att den här omställningen kommer att pågå under hela våra liv.